Det är existerande tings funktion att anpassa sig till och överensstämma med sin egen riktiga natur. Men hur kan vi ta reda på vad som är vår riktiga natur och vad denna natur är lämpad för i relation till våra medmänniskor? Vår natur är en kombination av vår kropps funktioner, våra erfarenheter, det vill säga vårt ständigt föränderliga mentala tillstånd, psykiska hälsa eller kunskap, och vår individuella styrka eller drifter som ger oss vårt karaktäristiska energimönster. Dessa tre olika aspekter är inte vår riktiga identitet, men de är vad vi behöver använda oss av rätt för att uppfylla den djupare önskningen i vårt inre jag. Vad jag föreslår är en förfinad psykologi baserad på vår tidlösa nyckel eller verktyg AÖXÖ, som kan vägleda oss till bättre förståelse om orsaken och syftet bakom individuella energimönster, vad jag har börjat kalla för psykoshylomorfismer. Jag behövde ett ord eller begrepp som inte hade några tidigare associationer för att minska förvirring, samt ett begrepp som omfattade kombinationen av sinne och kropp, då karaktärsdrag och energimönster även är anslutet till en människas utseende och kroppskonstitution. Därav psykos, som betyder själ, hyle, som betyder ämne, substans, och morfism, som betyder form, energi. Ibland kommer jag dock använda begrepp som instinkter, drifter, energimönster eller själtropismer, eftersom dessa är kortare att skriva samt enklare att förstå till en början. I brist på ett perfekt ord eller begrepp har jag funnit ett användbart att använda och växla mellan flera. Efter att ha etablerat 3 olika sfärer eller nivåer av livsenergin kan det vara klokt att överväga om inte även varje sfär eller nivå innehåller en polariserad kontrast. Fysisk kraft, bruksenergi, kan med polaritetsprincipen lätt delas upp i motpolerna konstruerande och förstörande energi. Vi har även anledning att misstänka en tredje bruksenergi som balanserar och skapar en relation mellan dessa motpoler. Vad för typ av vital energi kan komplementera och balansera konstruerande och förstörande energi? Vi kan föreställa oss en stabiliserande vital energi som specialiserar i bevarande och anpassning. En energi som inte vill förstöra något, men som inte heller vill konstruera något nytt. En energi som är konservativ, som primärt vill bevara saker som de är. Om vi tänker efter inser vi snart att alla övriga vitala bruksenergier bara kan vara en blandning av dessa 3. Precis som alla färger är en blandning av enbart 3 kulörer. Energin att överleva fysiskt sker alltid genom att konstruera, att bevara eller att demolera. Vi ser det hos så enkla varelser som myror och andra insekter. Det finns 3 primära vitala energier i universum, inte fler. Hos människor ser vi dessutom, om vi är uppmärksamma, att en av dessa 3 vitala energier dominerar. Vi ser aktiva människor som kräver ordning och reda och förbättring med konstruktiva avsikter. Vi ser konservativa bönder och landsortsmässiga knegare som kan leva på samma stabila, oföränderliga sätt i generationer. Och vi ser våldsamma upprorsmakare och huliganer som nästan verkar leta efter en ursäkt att slåss mot något. Men vad kan orsaka en sådan kontrast till just konkreta kategorier eller etablerade karaktärsmönster? Vi kan finna svaret i det faktum att aspekter av den vitala bruksenergin även måste vara analogisk med, det vill säga reflektera, den mentala livsenergin samt den sociala livsenergin. Demolerande vital energi är på många sätt den vitala energins riktiga natur. För även om avsikten är att bevara eller förbättra så demolerar du något för att uppnå det. Vital energi är likt barnet. Den slukar och tuggar på allt. Den är inte sofistikerad. För att konstruera behöver du en avsikt, ett ideal. Och en plan innebär alltid mer komplexitet. Ett attribut av mental energi. Vi kan därmed dra slutsatsen att konstruerande vital energi är reflektionen av den mentala energin i den lägre sfären, medan förstörande eller demolerande vital energi är den lägre sfärens lokalisering. Den bevarande vitala energin måste därmed vara reflektionen av den sociala energin, en avsikt till stöd. Låt oss nu ta en titt på den sociala sfären, kärleksenergi. Denna sfär måste ha en reflektion av mental energi, en reflektion av vital energi samt sin egen lokalisering. Lokaliseringen bör vara mest social och extrovert,
medan reflektionen av mental energi ger ena polariteten en mer idealistisk kärlek. Och reflektionen av vital energi ger motpolen en mer konkret kärlek. Dessa två motpoler i kärleksenergi kan kallas medlidande kärlek och erotisk kärlek, medan den medlande lokaliseringen kan kallas sällskaplig kärlek. I lokaliseringen av livsenergin vill vi inte bara få och ge tröst eller kärlekspassion. Vi vill vara delaktiga bland människor och i samhället. Och igen, när vi tänker efter inser vi snart att alla övriga sällskapliga energier bara kan vara en blandning av dessa. Kärleksenergi eller stödjande sker alltid genom att trösta, att älska och att medverka. Vi ser det hos många däggdjur som även kan visa tillgivenhet mot människor och hjälpa oss. Så härmed finns bara 3 grundläggande sociala energier i universum som ligger till grund för vår kärlek. Och hos människor ser vi att en av dessa kärleks- eller sällskapsenergier dominerar. Vi ser empatiska människor som försöker stötta, trösta och förstå andra, till exempel terapeuter och anställda vid krisjourer. Vi ser människor som försöker vara tillgängliga för andra, bota andra och medverka i det offentliga livet, till exempel medicinläkare och politiker. Och vi ser sensuella människor som specialiserar i fysisk kärlek, skönhet, underhållning och erotisk tillfredsställelse, till exempel människor i underhållningsbranschen, nakenmodeller, hårstylister och så vidare. Slutligen kommer vi till den mentala sfären, visdomsenergi. Lokaliseringen bör vara mest forskande, nyfiken och komplex, medan reflektionen av konkret energi ger en kontrast till lokaliseringen i form av mer ensidigt fokus eller längre smältande av idéer och kulturella artefakter. Och reflektionen av social energi ger en mer stabiliserande intelligens med fokus på fakta och allmänintresse. All övrig mental energi är en blandning av dessa. Tankeverksamhet eller förnuft sker alltid genom antaganden, öppenhet, begrundande, eftertanke och utvärdering eller följande av erkänd fakta, urskiljning. Vi ser hos människors resonemang, hypoteser, meditation och avgörande beslut. Så härmed finns bara 3 grundläggande intellektuella energier bakom vårt resonemang i alla angelägenheter. Och hos människor ser vi att en av dessa tankeenergier dominerar. Vi ser uppfinnare och nyfikna människor som är öppensinnade och benägna att underhålla vilda hypoteser. Vi ser människor som använder logik och bevis för att stödja det som anses viktigast för samhället. Och vi ser fysiskt passiva, uppskjutande människor som kan spendera timmar på ett enda ting och aldrig verka komma någonstans i livet. Med detta har vi 3 gånger så många kategorier. Och de som har svårt att placera sig i de 3 grundkategorierna kanske lättare känner igen sig i någon av de senare indelningarna. Vi kan nu lättare placera in arketyper i våra kategorier än tidigare och få samtidigt en förklaring till dem. Samtidigt kan vi inte ha för exakta beskrivningar eller smeknamn till dessa uppdelningar. För både en komiker och en slampa kan ha sin tyngdpunkt i den sociala energins reflektion av det lägre. Och 2 komiker kan ha sin tyngdpunkt i 2 skilda sfärer. Men vi behöver en typ av namn att hänvisa till för dessa energimönster eller psykossylomorfismer. Och eftersom de är en slags tropismer finner jag det lämpligt att använda latinska namn. Ett latinskt namn eller ord har dessutom ofta inga tidigare associationer, medan att prata om en trösttyp eller en erotiktyp omedelbart skulle skapa antaganden och fördomar. Namnen jag gett till energikategorierna är följande: fiduciam, magnitudinem, abstractum, misericordia, urbanum, libidinem, meritum, corpus och excitium. Vissa av namnen jag valt kan vara temporära, då jag använder latinska ord som även låter bra som namn, enkla att uttala och komma ihåg, framför latinska ord som enbart antyder en mestadels exakt definiering. Men eftersom inget namn eller definition kan uttrycka exakt eller fullständigt ett sådant här energimönster, har jag dessutom mer än ett namn eller definition för varje psykossylomorfism. Då enbart en definiering kan missa målet är 2 eller en grupp definitioner ofta bättre.
Men dessa ord tillfredsställer för tillfället vårt behov av ett gemensamt språk för dessa karaktärsfenomen. Om vi nu återgår till ämnet kring könen jag tog upp i videon om manligt och kvinnligt, finner vi att de 3 övre, fiduciam, magnitudinem och abstractum, är analoga med den maskulina principen. De 3 medlande, misericordia, urbanum och libidinem, är analoga med den feminina principen. Och de 3 lägre, meritum, corpus och exitium, är analoga med vad jag kallar för barnprincipen. Vi finner även samma analogi vertikalt som vi finner horisontalt, där de 3 under plus är analoga med den maskulina principen. De 3 underliggande 8 är analoga med den feminina principen. Och de 3 under minus är analoga med den så att säga infantila principen, barnet. Här bör det bli mer tydligt varför jag valt att definiera de lägre principerna som en barnprincip mer än en feminin princip. Det skulle låta väldigt konstigt och dessutom ologiskt att kalla den våldsammaste av män, exitium, för ett uttryck av lokaliseringen av den feminina könsprincipen. Den våldsamme mannen, hustrumisshandlaren, överträdaren, banditen, individen som inte kan kontrollera sitt humör eller begärsug, är inte en kvinna eller en man. Det är ett barn i en vuxens kropp. Det är då ironiskt att sådana män brukar betraktas som de mest maskulina i vår kultur. Men på ett sätt är exitium maskulin. Inte bara för att han eller hon är bland de mest grova och muskulösa i kroppskonstitution, men för att exitium är, precis som visdomstyperna, betydligt vanligare bland män än bland kvinnor. Både det högre, eller rättare sagt det inre, och det lägre, yttre, är vanligare bland män, medan kvinnor är vanligare i mitten. Detta förklarar varför filosofer och samhällsteoretiker aldrig begripit könens olikheter eller rena natur, eftersom de varit blinda inför en tredje barnprincip. Om exitium har representerat den demoniska mannen och kulturellt blivit betraktad som mest maskulin, då har libidinem representerat den tygellösa kvinnan som kulturellt blivit betraktad som mest feminin. Men även om libidinem är del av den feminina sfären, så är det barnprincipens reflektion i den feminina sfären. Det är inte ren femininitet som filosofer hävdat. Vad som i kulturen betraktas som de mest vackra av kvinnor, modeller och filmskådespelerskor, är en blandning av genuint kvinnliga drag tillsammans med barnets söthet. Det är anledningen till att libidinem kan se ung och vacker ut även i medelåldern, och varför hon försöker hålla fast vid sin ungdomliga skönhet genom livet. Notera dock att detta är en generalisering och att en del kända sexikoner och skådespelerskor är urbanum-kvinnor, men majoriteten är libidinem. När män anklagar den utsvävande eller otrogna libidinem som alla kvinnor, och kvinnor anklagar den våldsamma exitium som alla män, demoniserar de i själva verket barnets natur i vuxen form. Samtidigt är det inte rätt att demonisera barnets natur, vare sig det är i liten eller vuxen ålder. Även i en vuxen exitium eller i en vuxen libidinem finns en viss oskuldsfullhet. En naturlig fallenhet att helt enkelt göra vad som ligger i deras natur. Barnets natur kan som princip översättas som rå natur. Exitium och libidinem kan inte utvecklas eller hanteras genom demonisering och reaktionell bestraffning. Dessa typer av människor, även om långt ifrån alla uppvisar de mest negativa särdragen, behöver vägledas till vad de är ämnade för i mänsklighetens organism, deras naturliga syfte. I rätt position kan deras energier användas på ett fördelaktigt sätt, både för dem själva och för andra, men det kan aldrig uppnås genom okunskap och demonisering. Rent objektivt är inte exitium och libidinem heller de mest destruktiva av människans olika särdrag. Våld och kriminalitet är naturligtvis ett stort problem, men kontrollgalenskap, rädsla för ett avvikande, industriers omåttliga konsumtion av naturtillgångar, utbildningar som står i arbetsmarknadens tjänst mer än åt människan, kvävande ideologier och fanatism och så vidare är ännu större problem. Inte sällan är kriminell verksamhet en reaktion mot ett kvävande samhälle, ett samhälle som inte är naturligt eller förnuftigt till att börja med. Att tala om exitium som en demoleringstyp är dessutom en förenkling.
Orsaken bakom demolering och förstörelse är i själva verket en längtan efter upplevelse i en ofta ovanligt kraftfull kropp. Det är en särskild aspekt av den allmänna mänskliga längtan efter att existera, som precis som barnet vill prova på att smaka på allt, även det mest vulgära och onyttiga, och som har en energi som kan göra vuxna föräldrar utmattade. Barnet vill inte ha gränser, men deras uppsåt är heller inte ursprungligen att skada någon. Och likt barnet har den äventyrlige och våghalsige Excitium en större tendens att skada sig själv mer än att skada andra. Det är också värt att notera att både Excitium och Libidinem är vanliga bland poliser, vilka har rollen som samhällets beskyddare, likt kroppens antikroppar. Några av de tillgångar och funktioner psykosydemorfismerna ämnar ha kan i bred allmänhet sammanfattas som följande. Fiduciam, öppenhet, mångsynthet, nyfikenhet, visdom, glädje, godhet, inspiration, intuition, uppfinning, informationsspridning. Magnitudinem, faktainsamling, logik, vägledningsfokus, ifrågasättande, urskiljning, förtänksamhet, avslöjande, allmänintresse, teknik. Abstraktum, eftertanke, opartiskhet, objektivitet, begripande, djup förståelse, ärlighet, tabulöst intellekt, tystnad, passivitet, kravlöshet. Misericordia, medlidande, empati, sorgearbete, tröstsamtal, öppna andras hjärtan, uppmärksamma våra brister med omtanke, protest. Urbanum, social aktivitet, utåtvändhet, social intelligens, tillgivenhet, välvilja, vältalighet, anpassningsförmåga, rådighet, effektivitet, hög energi. Libidinem, erotisk kärlek, passion, skönhet, smicker, romantik, äventyrlighet, spontanitet, festlighet, komik, underhållning, beslutsamhet. Meritum, uppskattande kärlek, konstruktiv aktivitet, kultivering, konkret civilisering, förbättring, målmedvetenhet, åtagande och anförtroende. Corpus, stomme, stabilitet, grundkorn, enkelhet, hjälpsamhet, lojalitet och pålitlighet, föräldraskap, försörjare, familj och hushåll, god granne. Excitium, kraft, friktion, konfrontation, kontaktkärlek, djärvhet, nedstigning, kraftnedslag, nödvändig demolering, kosmiskt vansinne, helig perversitet. Du finner nog att du inte bara identifierar med en av dessa 9 energier. Du identifierar förmodligen med flera av dem. Det är svårt att beskriva en ren energi eller psykosydemorfism eftersom ingen människa består av enbart en. Varje människa är en blandning av dessa energier i olika fördelning. Rent allmänt kan man dock säga att 3 av dessa psykosydemorfismer dominerar i en människa. En i varje sfär, visdom, kärlek och bruk. Där en är primär, starkast, och de 2 andra är sekundära. Jag brukar beskriva det som att den primära psykosydemorfismen är runt 40% av en människas livsenergi, medan de 2 sekundära är ungefär 20% vardera. Och de återstående 6 energierna delar på de återstående 20%. Detta är vad jag kallar för en människas själkonfigurering och vad människor brukar kalla för personlighetstyp. Den vanligaste kritiken mot typologier är att de består av för få och begränsade kategorier. Till exempel det populära Myers-Briggs som bara har 16 olika personlighetstyper. Men med mitt system finner vi inte mindre än 81 olika personlighetstyper, vilket framstår som betydligt mer realistiskt när vi tittar på verkligheten. Jag undviker dock att använda begreppet personlighetstyp då jag finner begreppet en aning förledande. Psykosydemorfismer är energier, tillgångar och brister som har inflytande på och används av individen. De är inte hennes personlighet. Personligheten är vad som är unik. Detta innebär även att varje människa är delaktig i 3 funktioner samtidigt, där 2 av dem stöttar den primära på minst 81 olika sätt.
Det är inte min avsikt att peka ut exakt vilket eller vilka som är dina specifika funktioner eller syften. Min avsikt är enbart att göra människor uppmärksamma på hur de bäst kan gå tillväga för att hitta sitt eget personliga syfte genom att ge dem ett verktyg med vilket de tydligare kan se. Samt att inte enbart söka efter syften som är anpassade till ett trångsynt samhälle. Det allra viktigaste, det mest grundläggande, är att förstå att människor har olika naturliga funktioner, olika tillgångar och brister, och att vi därmed inte kan förvänta oss samma prestation och förmågor av alla. Samt att aspekter av mänskligheten som normalt inte betraktas som gåvor måste tillkännages och uppskattas mer. Du kan inte lära känna dig själv och din plats i världen utan att förstå andra, vad du kan ge dem och vad de kan ge dig. Om du inte förstår andra eller tar med deras brister och tillgångar i beräkning kan du heller inte hjälpa, stödja eller forma en realistisk kultur eller ideologi som träffar målet. Att inte förstå andra är att vara okunnig, och att vara okunnig eller oförstående är att vara ett hinder för ömsesidigt underhåll. Slutligen behöver jag knappast påpeka att kärlek och medlidande är en ren omöjlighet för någon som inte har kunskap om andra. Du kan aldrig fullt uppskatta eller älska andra utan att förstå dem eller veta varför de existerar. Och detta gäller även kärlek och medlidande mot en själv. Ingen kan tycka om eller ha medlidande mot sig själv om de inte vet vad de har att tillföra och hur de passar in. Problemet i världen är inte att människor bara älskar sig själva. Problemet i världen är att människor inte ens älskar sig själva. Och därifrån uppkommer kronisk otillfredsställelse och egoism som substitut. Riktig och väsentlig altruism innebär inte bara altruism riktad mot andra. Det innebär även, och innan något annat, altruism och vänlighet riktad mot dig själv. Du kan inte älska andra eller ta emot vad andra vill ge dig innan du har en kärleksfull attityd mot dig själv. Vad som verkligen gör en människa vis är hennes förmåga att vidarebefordra visdom och kunskap på ett kompetent och begripligt sätt. Och detta är omöjligt utan att förstå andra människor. Rädslan att utan lagar, regler, beteendekoder eller religioner skulle människor tappa kontrollen och bli egocentriska, farliga vildar har alltid varit obefogad. Människor har alltid och kommer alltid att balansera varandra på ett naturligt sätt, vare sig vi har lagar och etik eller inte. Vi behöver inte konstruera ideal om öppenhet, empati och kulturell sofistikering eftersom det finns individer vars naturliga funktion och energi ligger i att hävda just dessa särdrag, fiduciam, misericordia och meritum. Allting balanseras. Alla energier håller alla andra energier i schack automatiskt. Om du reflekterar över att varje människotyp eller livsenergi strävar efter att hävda sig på sitt eget speciella sätt och att varje drag i den mänskliga karaktären är ett behov av att införa sig på ett visst sätt, kommer du att förstå mycket om människors funktioner, syften och nödvändighet i samhället. Allt är för att upprätthålla balans. Och naturen har sett till att människor utför sina funktioner och syften även när de inte är medvetna om dessa. Vi blir mer medvetna genom friktion i möte med andra och kan därmed utföra våra funktioner och syften ännu bättre. Själva orsaken till att problem uppstår är att människor envisas med att göra sina egna funktioner till ideal eller till och med till lag, samtidigt som de misslyckas med att se nödvändigheten i andra. Återigen ser vi att storboven är okunnighet tillsammans med felaktig kunskap. Brist på balans uppstår även när människor söker sig bort från människor som tränger sig på med sina besvärliga energier och enbart söker sig till likasinnade där de formar begränsande ideal och värderingar. Barnen till dessa grupper och människor kanske inte alls är av samma typ som sina föräldrar och då uppstår bara onödiga konflikter tillsammans med besvikelser och frustrerade förväntningar. Det är på grund av detta som vi måste bli medvetna om att människor inte är sina energier. Det finns ett djupare jag inom människor som alla kan hamna under samma tidlösa ideal när de väl förstår inte bara sin egen funktion men även alla andras. Varje människa har ett begär att passa in i miljön, att ockupera en plats i helheten. Att undvika sina medmänniskor är aldrig den grundläggande önskningen i en individ. Det är något som individen beslutar på grund av partiskhet, dålig vägledning och dåliga erfarenheter av människor som också saknade rätt kunskap. Som regel undviker en individ andra människor mer och mer under livets gång. Och när de inte isolerar sig nästan helt och kallar detta för självständighet,
så försöker de styra och kontrollera den partner, familj eller grupp människor de känner att de har eller kan ha makt över. Vi börjar slappna av när vi förstår de andra energifunktionerna och därmed andra människor. Vi blir mindre ängsliga och inbillade, mindre irriterade, mindre provocerade, mindre hänsynslösa, mindre avundsjuka, mindre selektiva med idoler och blir istället mer tålmodiga, uppskattande, öppna och nyfikna.